Ja, klockan börjar närma sig 11:30 och efter en fantastisk flygfärd med helikopter så befinner vi oss nu uppe på Kebnekaise, storslagna fjällvärld. Hit skulle vi nästan tagit skidorna, Christer Majbäck. Jo, det hade varit fint faktiskt. Det ser ut att vara jättefint skidföre här. Ja, du har precis varit uppe vid Riksgränsen. Det var inte så dumt där heller. Nej, kom hem för några dagar sedan därifrån då. Det var ju 1 meter snö i dalen och 2 meter uppe på fjället. Så att det var jättefina skidförhållanden. Ni har varit uppe och tränat nu va? Jo, det har jag gjort. Ja, det är lite lugnt nu framöver då? Nej, utan sommar och månaderna här då kör vi som hårdast egentligen. Så att det är tvärs emot vad folk tror, att vi tar det lugnt på sommaren och har det tufft på vintern. Det är ganska så bekvämt förutom tävlingarna på vintern då. Just nu är det ju som tuffast träning då. Du skulle egentligen inte vilja ha någon sommar. Du skulle vilja ha vinter året runt eller? Ja, vinter hemskt gärna, men hösten och våren vill jag inte missa då. Men sommaren den får gärna vara för mig. Mm. Du, det är kallt och snöigt här uppe och där uppe på sydtoppen 2111 meter. Det är om möjligt ännu kallare. Dit ska du nästa vår. Jo, det blir nog så att vi åker en tävling som heter Kebnekaise Classic då, som består av 3-mannalag då, att man ska passera några toppar och bland dem är då nord- och sydtoppen då, som man passerar replag och sen ska man ta sig ner då för några stup, klättra ner då, och sen ingår det även att man ska gräva ner sig i snön då över natten, så att det är sådana här speciella inslag i det, så det är en speciell tävling kan man säga. Har du klättrat förut? Nej, det har jag aldrig gjort. Mm. Men vi har en duktig kille med oss som kan det. Så att... Hur står man ut med att pina sig så där förskräckligt som man gör i era tävlingar? När jag åkte skidor var barn och det gjorde ont i bröstet så tänkte jag, nej nu lägger jag av mig här, nu klarar jag inte. Hur kan man klara av att göra så där ont? Ja, det är en vanlig sak. Man tävlar ju en 40 gånger per år och dessutom kör man ganska mycket kvalitet på sidan om, så att man är just i det där stadiet ganska ofta som man vänjer sig, så att så farligt är det inte. Men det blir någon sorts kick också. Ja, strax efteråt, så då är det ganska skönt om man har plågat sig rejält. Mm. Vad vet du om baseball? Ja, inte särskilt mycket. Jag har aldrig provspelat det, men det ser väl ganska roligt ut tycker jag. Mm. Anledningen till att vi är här uppe idag, det är ju att Kiruna-sändaren startar sina sändningar via TV4s marknät just nu. Och nästa program i TV4, det handlar just om ett baseballlag. En komedi, långfilm, Värsta gänget.